Fick jag första fisken 2020 här. Aldrig varit med om en sån rusning. Jag kör med den här lilla fina filén. Ja, den är fin. Ja, den var riktigt fin, Tobbe. Det var det verkligen. En brax och 3 beten där på ett kast. God morgon alla storfiskare. Edvin, han har inte kunnat sova en natt. Han är så taggad. För idag så kommer vi göra vårt premiärfiske på abborre i denna år. Och vi kommer köra en challenge. Vi kommer nämligen köra vadå? Jigghuvud versus dropshot. Exakt, igen, fast detta är vår edition. Tobias från framtiden här, och jag vill bara säga att när vi säger vår så menar vi vinter. För under februari så är det vinter, det är inte vår. Så detta är en vinter edition på den challengen. Tillbaka till videon. Förra gången körde vi på hösten och då var en dropshot. Idag så tror jag att dropshot vinner igen. Jag tror med. För det är lika kallt i vattnet, men vi får se som sagt. Ja. Och denna ån, den har ingen fiskat i sedan 31 november. Så ingen har fiskat här i december, januari och halva februari. Så vi kan ha grundfiska då. Jag känner att det är liksom griskris i luften här just nu då. Men jag känner att det kommer släppa när som helst nu när vi börjar fiska. Så nu tar vi och börjar. Jag har inte kunnat sova då i natt. Jag brukar kunna göra det annars, men jag känner liksom att det är grisvarning idag. Så att det har inte gått helt enkelt, så nu är man taggad. Och det är egentligen ganska sjukt, men jag har faktiskt inte fiskat abborre en enda gång det här året. För jag har bara suttit in och redigerat fly versus jerk. För det skulle bli himla kul att dra första abborren för 2020. Börjar med ett säkert kort här för att känna av om det verkligen är bra idag. Den här kiwi, alltid bra här. Och jag börjar med jiggskalle idag då, för att jag började med dropshot förra challengen vi gjorde. Så att idag är det min tur att börja med den här. Vi kör samma färg på betet också, jag och Tobbe. Kiwi. Svårt det var att träjigga, jag har inte gjort det på så länge nu. Det blir bra ju. Och vi kommer att köra som vi alltid kör för att det ska bli lite vetenskapligt. Edvin kommer börja med jiggskalle, köra en timme. Jag kommer köra dropshot en timme. Och sen byter vi så att båda fiskar med båda metoderna. Så det är inte så att någon fiskar bättre för dagen. Och att det kommer vara avgörande. Men förra gången vi fiskade här så hade jag riktigt bra på denna Monkey Fry. Så självklart så kommer jag köra med denna idag igen. Och för att få så mycket rörelse som möjligt på dem så ska man sätta dem längst ut här. För då kan de simma väldigt fritt här. Sen kan abborren komma och bara trycka ihop den och bli krokad. Och som ni ser här så är det mycket vatten idag. Det gäller att ha gummistövlar, men det här kan faktiskt vara riktigt bra för fisket. Så nu tar vi och kör en timme var. Och sen ser vi om jag kan få första abborren 2020. Är vi igång? Första kastet efter abborre 2020. Tar vi en gris här. Fisk! Ja, det här var lite förvånande faktiskt. Första hugget idag på jiggskalle. Är det fin? Nej, jag vet. Nej, stock. Så liten är det inte. Första borren. Där. Så kan de se ut. Första 2020 abborren. Oj, vad löst det satt. Small på en liten baby dragon här. Säkert kort i den här ån är det verkligen. Ja, kan vara typ lite under kilot, 8 hektar. Fint. Släpper vi den här. Hej då. Du är stenad. Vet ni vad rädd den kommer bli här? Det var jag som blev mest rädd, tror jag. Det var ju lite kul att se att det högg på jiggskalle först idag. Så var det inte riktigt förra gången vi körde den här challengen. Det var det ju tvärtom. Det var ju dropshot som var överlägset liksom från början. Ja, det ska bli spännande. 1-0. Aj. Oh jävlar!
Jag trodde det var botten som var gris. Helvete. Jag trodde det var botten typ, en stock. 2 kast i rad, en fisk. Men det var abborre. Vill de inte ha dropshot idag eller? Vad är det som är jighead som reagerar idag. Ja, det är tur att vi byter varje timme i alla fall. Kan jag säga det. Jag är också hyfsad. Oj. Han är helt böjd. Ja. Också hyfsad abborre. 2-0. Ja. Han är likadan. Ser man hur de beter sig. Nytt kast. Nummer 3 nu då. Fick jag första fisken 2020 här. Och den är typ samma storlek som dina, Edvin. Den ska vara typ samma snitt på dem, typ 8 hektar eller någonting sånt. Ja, det är nog bröder och systrar det här tror jag. Den var ju nog faktiskt kanske 1 kilo då. Jag tror det. Det är bra att börja år 2020 med en kilosabborre. Inte alla som gör det. Den är nog 43 kanske, skulle jag kunna tippa på. En krigare då. Ja, den har levt här ett tag. Tog såklart på en sån här Monkey Fry dropshot. Ja. Så nu så står det 2-1 till jiggskalle och vi har fiskat typ en halvtimme. Så det är ändå helt okej. Tar och släpper tillbaka den. Nu du. Vad fan är det här? Vad i hela... Alltså det här är... Alltså det här måste vara typ en havsöring eller någonting. Va? Aldrig varit med om en sån rusning. Ja det är det, kolla. En öring? Det måste vara det. Jag håller på att hoppa och rullar och flyger runt som en idiot. Det är sjukast alltså, det var en turbogris. Ska jag springa och hämta hoven? Ja, jag tror det. Det är helt sjukt. Vad är det här? Det är en 15 kilos gädda typ. Nej, det var... Grisgädda. Jäklar vad stor. men alltså vilken rusning ni gjorde. Ja. Ett sinnes. Kolla, ny gris. Ja, det här får vi nog anmäla. Jag tar den här. Ta den nu. Ja, ser du vad bred? Ja. Håller du på med? Alltså den här är jävla tung den är. Sinnessjukt kompakt. alltså. Den är så kompakt och det är sjukt. Och den tog på den lilla Baby Dragon i Kiwi där. Sjukt alltså, jag trodde verkligen det var en havsöring alltså. Vilket krutpaket alltså. Den är så kompakt, jag kan inte ens förklara det. Det var kul. Men giltas inte. Nej, jag gör inte det. Det är ju jigg versus dropshot. Abborre. Ja, det sa vi inget om eller? Ja, förra gången giltas inte gäddan, jag fick en dropshot. Ska vi ta och släppa i den här fina gäddan då? Som är 6 plus i alla fall. Vi väger den inte. Jag har fått större gäddor så att jag behöver inte veta det. Ja, kul. Nice. En rolig fight. Men det är ändå bra start på dagen alltså. Ja, det är bra start på året. Och premiären och ja, filmen och ja, bara kötta vidare. Ja, det gör vi. Men fortfarande 2-1 till jigg skalle. Jag klev på en gädda, jag höll på att skjuta ner mig. Ja, fisk. Ja, jag har fisk. Medan Edvin har klivit på 80 cm gäddor och håller på att dö ihjäl för att bli skrämd, så fångar jag nummer 2 här på dropshot. Så just nu så står det 2-2. Så det är ganska intressant. Så här var det inte förra gången. Nej, nu är det ändå jämnt. Ja, exakt. Så nu tar jag och släpper dig denna. Hej då. Så ser vi. Nu är det typ bara 5 minuter kvar innan vi ska byta. Ja. Så vi får se. Ja, nu ska vi ta de sista kasterna. Ja, trampa inte på en till gädda nu. Nej, jag vågar knappt gå där borta faktiskt. Men det är ju hett kanske så jag behöver det.
Ja, vi hörs. Hej då. Jag vågar knappt gå här nu. Alltså, det känns som att det ska bita mig i benen. För djupt här ju. Och nu har vi fiskat i 1 timme. Så nu är det dags med att byta från dropshot till jiggskalle. Så nu går jag tillbaka till lägret. Och istället för den där Flatnus Dragon som Edvin kör så ska jag testa någonting annat. Som sagt så är det fortfarande kiwi, men jag ska testa sån här monkey rib med 7 gram. Och många skrev i förra videon att vi ska testa 3 eller 4 gram. Men det är ganska strömt, har ganska mycket vatten. Så jag kommer i alla fall börja med 7 gram. Och sen om jag inte får någonting så kan man testa 3 eller 4 gram och fiska riktigt sakta. Men jag kommer i alla fall börja med denna. Ska vi se om det kan leverera någonting. Och jag ger mig faktiskt inte. Jag måste prova den här. Se om det är betet som inte funkar så bra idag. Fast det funkar ju. Men inte lika bra som förra gången. Men det ska jag ta reda på nu. Kiwi är så grymt här så jag känner bara att jag måste köra med det. För att ta den biggest. Var nära trädet nu. Tror du på dropshot? Ja, jag tror det. Jag tror det går, absolut. Däremot kanske man behöver sätta på ett större bete idag eller någonting för att få med det. Får prova lite. Vilket hugg! Fisk? Ja, jag är rätt fin. Jag vet inte hur jag ska landa den som sagt. Jag når ju inte. Är det teleskop eller? Ännu mer teleskop för den här eller? Oh, jäklar! Nu då? Vi har nappat på ett dåligt ställe. Vi får se om vi kan ta den. Håller du på med? Anmäl, jag får slå sönder vatten lite först. Så. Nu ska vi se. Yes! Woo! Nu har vi den. Ja, andra kastet på dropshot faktiskt. Så small det. Det är ju stöss idag. Ja, kolla vad han tog. Alltså, vilket hugg det blev. Det bara sög till. Några kilo bös på den. Ja, det är kul. Fin. Kilofisk alltså. Det var som jag trodde på den här. Jo, men jag fick ju 2 på den. Men... Ja, ska vi se. Nu håller jag på att läcka in i mina stövlar. Det är bra, då kan man bara släppa ner abborren så här rakt ner. Nej, han kan inte hitta ut. Hejdå. Vågar man ta en till här? Lite riskabelt här för en gång för 2 år sedan tror jag det var. Så fick jag på en sjukt stor abborre här. Alltså det var en 2 kilos abborre tror jag. Och så skulle jag landa den här. Det var djupt vatten och lite gräs och skit. Så drog jag i linan och gick tafsen av. Då blev jag ledsen länge. Så det är riskabelt. Men nu har vi en hov här. Så att det går nog bra. Ja. Åh, den är fin. Ja, den är fin. Den är riktigt bra. Och inte en gädda alltså. Det kan vara en gädda. Ja, gädda. En fin, skaplig gädda. Kom så. Kan vara den trampa på innan. Här har vi den. Och den är så jäkla kompakt alltså. Det är sinnes. Har jag fått en gädda också. Men den tog också på jigg. Så det verkar som att gäddorna de är lite mer förtjusta jiggar för tillfället. Men titta vad kompakt den är. Jag vill ha en sån här fast typ 120 och då lär den väga as alltså. Ja, det lär den göra. Coolt. Ska man släppa i den här? Gör det. Jag kan börja leka där kanske. Exakt. Ja, det var ju den. Det var ju den som skrämde mig innan jag kollade. Det var ju det. Det var exakt så han gjorde. Där står han. Så, ser du? Han känner att det är hans hem där. Fisk. Nej! Alltså vad fan bommar de för? Börjas det igen. Nej, men, oh! Oj. Nej! Gris.
På det här kastet. Ja, han tog min jigg. Han tog jiggen, det var därför inte högg. Jag får rätt mycket hugg nu och den tog min jigg faktiskt. Den slet av den från kroken nu. Så jag måste gå och hämta en ny sån Monkey Fry kiwi. Ska jag fortsätta dra de här, det är ett bra ställe. Gris. Du, denna gris, Elin. Ja, jag har med gris. Den är jättefin. Nej. Ta du hoven. Är du beredd? Ja, jag försöker. Den var fin. Nej. Kom igen. Nej, det släppte. Skaftet släppte. Va? Skaftet släppte. Kom igen. Yes. Ja. Ja, det är efterst idag. Gud, den är ju fin. Största abborren för idag. Tog Edvin, gick och hämtade den där jiggen som blev avsliten. Så tog jag hans plats. Ja. Tog jag ett kast. Fiskade riktigt sakta. Och sen så bytte jag till en sån här flatnose mini. Som alltid fungerar för mig. Fick jag denna fina. Och den tror jag väger 1,4, 1,5 tror jag till och med. Ja, det är möjligt. Kompakt och fin alltså. Vad står det nu då? Statusuppdateringen. Statusuppdateringen, det står 4-3. Så dags att släppa i den. Dropshot. Inne. Står de. Men då var det så mycket. Vilket jävla hugg! Vad fin. Ut med dig. Oj, den är fin. Är den fin? Hyfs, den är rätt fin alltså. Nu hugger det varje kast här. Gör det. Oj. Det är ett sämst ställe. På det här stället är det så svårt att fiska, men när såna här hugger nästan varje kast, då går det ju inte liksom att inte fiska här ändå. Den var tjock. Ja, den var riktigt fin. Den blir bara större och större nästan. Fast den här blir i och för sig mindre än din, men snittet har man jämfört med innan. Så nu står det 5-3 till dropshot. Nu har det gått över ledningen här. Ja. Fan, gå hem. Grymt. Grymt. Bam! Jävlar, vette. Åh, gris. Ja. Klarar sig. Nej, men det är nummer... Vad är det nu? Vad sa vi förra gången? Har jag hjälp på eller har jag det? Ja, nej. Jag har däremot. Men vad i helvete? Jag trodde jag fick en skitfin abborre, men det var ju en brax. Som small på Monkey Fry här. Jag trodde det var en skitfin abborre, bara dunkade i grejerna. Kommer upp en brax här. Och jag släppte. Nej! Ja, det var en quick release där. Oj! Det var inte bara en brax jag fick. Lina med. Helt sjukt, man får allt i den här ån alltså. Fisk på. Va? Något där. Är det någonting? Någonting tror jag där. Nu rycker det inte, men det slet i början. Här var... Ja, en Monkey Fry. Va? Ja, Vad sa du? sinnessjukt alltså. Jag fiskar med en Monkey Fry. Jag får en brax och jag får upp en Monkey Fry som vi har blivit av med. Det är helt sjukt. Åh, fick mer. 2 till. Det är salven. Kan inte ni skriva vad det konstigaste ni har fått upp i kommentarerna? Jag tittar bara sleten den där. Han har blivit så himla mjölkig liksom, vit när han har legat i vattnet i typ 3 månader. Han har blivit riktigt ful har han blivit. Får ta hem och ta hand om han blir fin igen. Så jag fick en brax och 3 beten där på ett kast. Det var inte så illa ändå. Gädd.
Titta vad jag fick. Här är Edvin, han får beten och jag får sånt här. En feederkorg man har när man metar brax. Det satt sig bra alltså. Men det är bra att vi rensar ån här inför vinter eller inför våren. Städa. Och här får man inte skräpa ner. Om man skräpar ner i den ån så blir man av med fiskekortet. Sen måste jag ta hem och slänga. Nej, spara. Det kan man göra också. Spara. Rama in och hänga upp på väggen. Exakt. Så slänga ut den på land så länge. Sen tar jag den senare. Idag har vi med oss hov då, för första gången här. Då blir det också lite kämpigt att bära alla grejer. Men det funkar ju. Det gör det. Nu har det varit trögt här i ett par timmar alltså. Men så nu så... Men nu satte jag på ett nytt bete här faktiskt. Som jag aldrig provat innan. Och det gav resultat redan på andra kastet. Jag provade en sån här liten finessfilé-jigg. Som är väldigt speciell för den är så himla smal. Så att den har så grym rörelse under vattnet. I strömmen. Kanske det är det som gäller nu, får se. Det är cool alltså. Får se om det går att ta fler på den. Det var många som skrev i förra videon att vi skulle testa ett mindre jigghuvud när vi körde med jiggskalle. Så nu har jag satt på en 4 grams jigghuvud. Det är tungsten som har extra bra kontakt. Och sen har jag hittat detta lilla betet som jag tänkte testa. Det är Köfi från våra vänner på Hecht und Barsch. Som jag vann, det var de som filmade YouTube Predator Cup. Men nu ska jag trä den här lilla jiggen på jiggskallen. Så tar man bara och trä den här lilla jiggen så här. På det lilla huvudet. Sen blir det så här. Kommer jag bara kasta ut det. Fiska jättesakta. Låta den glida med strömmen. Se om det kan hjälpa att byta bete. Bara kastar ut så här. Och sen så är det ganska mycket vatten som kommer nu på grund av att det är vår. Smält vatten och sånt. Kastar man ut. Så bara låter det studsa på botten alltså. Och sen är det jätteviktigt att försöka ha så spänd lina som möjligt. För nu när det är vår så kan grabbarna vara ganska så här försiktiga när de tar betet. Så då vill man kunna göra mothugg på direkten. Oftast blir det bara pillhugg. Fisk. Ja, jag fick en. Det var den där lilla Köfi från Hecht und Barsch som den tog på. Och som sagt, satte på en sån här jättelitet tungsten. Bara fiska jättesakta, låter den åka med strömmen. Så högg denna lilla fisken. De har blivit väldigt trixiga här nu på eftermiddagen alltså. Det är helt annat än på morgonen. Verkligen. Och det är inte jättestor dock. Men nu det står det... att byta beten lite grann. Ja, det gjorde det. Men nu har jiggskalle har 4 och dropshot har 8. Ja. Så det Det är inte total utlastning än så länge. Det är det inte. Tar vi släpper i den. Hej då med det. Hej då. Nu är det dags för en stor. Jag tror jag har hittat metoden för idag. Titta vilken fin abborre. En till kilosabborre. Och jag fick faktiskt precis innan denna... Den var fin. Den var fin. Kolla. Men vet jag, precis innan jag fick den abborren så fick jag... Ska ni se här. Denna abborren. Också på jiggskalle. Så nu har jiggskalle 6 stycken. Och dropshot har 8. Så det börjar närma sig. Men denna var inte så snygg. Men denna var ju så himla snygg alltså. Fint mönster på. Och titta vad den tog på. Ibland så lönar det sig att läsa kommentarerna. Den tog på den där lilla köfibetet med 5 gram skalle eller 4 gram skalle. Ja.
Ja, den var riktigt fin, Tobbe. Det var det verkligen. Och jag missade en gris här också, och precis innan. Så nu vill jag fortsätta. Ja, på filé. Filéigen, den är ju skaplig då. Vad den drar! Den bara stånkar ju. Kommer det här? Ja, fan, nu är det filmorsen på. Det är lugnt, du hinner. Kommer det här att sno mitt ställe när jag får en kilos fisk? Kommer med den här filéigen och bara... Det känns konstigt den här bara på något vis. Kan vara att jag glömt hur det känns att få dem. För det var några timmar så jag fick en sån här fin. Jag vet inte, det känns lite konstigt. Det var hyfsad alltså. Kanske ett hov. Får du ta en liten hov här. Är den så stor? Den går ju tungt. Oh jävlar vad fet. Yes! Vilken stock också. Sjukt att de här betarna börjar leverera nu i bytte. Jag kör med den här lilla fina filén. Den är fin alltså. Den är tjock. Kolla, det är som en stor kluns. Kolla! Den här stora abborren vill jag äta den här lilla jiggen. Då är det segt alltså. Jag vill ha en filé bara. Ja. Godisbit. Ja, det var ju det. Det är så bra. Du ska väga den här. Måste bara väga. Och nu vill Edun så jättegärna väga den fisken, så han tar och nollar hoven med vågen. Men det är ganska intressant att den stora som jag fick innan, som jag tror väger typ samma... Kilo exakt väger hoven. Ja, det är bra. Men den stora som jag fick tidigare i morse på jiggskalle, jag tror den är typ samma size som den som du fick nu. Så vi har en stor på jiggskalle och en stor på dropshot. I med den. Ska vi se vad den väger. 1,40. Ja. 1,40. 1,4 kilo. Det innebär att det är nytt årsbästa för mig. Det är min största abborre jag har fått på hela året. Ja, det är grymt fint, Abbe. Tjock. Så vi behöver ett foto på den här fotbollen. Den var helt klart tjockare än vad min var. Ja, det är den. Inte riktigt lika lång. Nej. Ja, grymt fin. Sa ju det att grisgrisen hänger i luften. Och nu kom den här. För att den här abborren, det ser ut som den snart ska leka. Även att det är februari liksom. Så att ja, det kan inte bli mer gris än vad det är just nu. Kolla vilken borre. Fin. Den kommer säkert bli en 4 kilo som vacker då. Nice. Nu är det statusuppdatering här och jiggskalle har 6 och dropshot har 9. Och det är typ samma size på de två största. Ja, det är väldigt jämnt då. Ja, det är det. Men vi har några timmar kvar. Vi bara fortsätter kötta. Ska jag ta en riktig filégris här? Ska ta filégris. Ja. Men det, hoppas att abborren du tar är större än den filén. Det är fan tjockare. Annars får jag filéan. Dåligt i kasse. Gris. Nej, men det är en kilos. Vi är inne på sista timmen. Jag har bytt till dropshot och fick denna. Så nu står det 11,9 till dropshot. Ja. Tar jag och slänger i den. Och så bara... Det börjar mörkna och det har blivit kallt. Så vi får se om det fortsätter hugga. Men vi kommer köra ända in till kaklet för att verkligen se till så att denna tävlingen blir jämn och bra. Nu smäller vi kaklet här. Ja. Nu är det slut för idag och innan vi avslöjar resultatet om när en butik och vill köpa in de jiggarna som vi har använt i den episoden, kontakta sara@kanalgratis.se, och om ni är en privatperson som vill köpa in dem kan ni bara gå in till vår webbshop som länk finns där uppe i hörnet. Men resultatet, Edvin, tror vi väl? Det blir en lång virvel då. Resultatet blev 12 till dropshot och 9 till jiggskalle, så att det var lite jämnare idag än i den förra challengen på hösten där. Så att ja. Och så får vi köra en ny challenge. Ja, får vi göra. På sommaren. Och om du vill se det så till att gilla klippet. Ni kan också följa oss på Instagram. Och sen så får ni ha det så bra. Skjutfiske på er alla.
så ses vi till sommaren Ja, det gör vi nog. på denna challengen. Ja. Men det kommer fler gäddfilmer snart. Så Kanske. håll ögonen öppna. Tja! Hej då.